Ja, då ska vi se om vi kan lägga till den alternativa menyn in i Anax Flat. Och där har vi den första menyn. Och här är den alternativa. Ska vi se om vi kan få in den också då. Vi har lite tips att gå på. Och första grejen vi ska göra är att aktivera den andra menyn. Det gör vi i Navbar. Och då är det så bra att här har vi ju den första menyn. Och då har vi nämligen den andra menyn som ligger här och väntar på att bli aktiverad. Vi har det lite förspänt idag. Men det kan vi ha, det är mycket som vi ska göra. Så då har vi Navbar Max. Och där har vi två items i den nu då. Det ser ut att vara samma item som jag har i min andra meny som heter Navbar Top. Okej, då har jag aktiverat den. Nu behöver jag rendera den. Så nu behöver jag rendera den andra menyn. Och då kan jag, ska jag göra det i en region som en vy. Och jag väljer att göra det i temat för den gäller för hela. Alla sidorna. Och då är det så bra att även där så ligger det en förberedd del som jag kan kommentera bort. Och den renderas i en region som kallas Profile. Så det är en förbestämd region i själva temat som vi använder i Anax Flat. Och den renderas med default Navbar Max-templaten. Och ja, vad ska vi göra med då? Vi kan väl vara nöjda med det. Ska vi se om det funkar helt enkelt? Vi ska se, är det någonting annat vi ska göra? Nej, vi ska få ett sånt resultat. Så vi tar väl och laddar om sidan och ser om vi gör det. Whoops, se där ja. Där har vi den menyn innan och så dök den alternativa menyn upp nu. Vi kan köra en shift-kontroll här för att se att alla resurser laddas. Perfekt, tar vi bort den. Och nu har vi alltså en alternativ meny. Vi har två menyer som vi kan köra individuellt. Vi skulle också bara få se att vi har lite kontroll över detta. Trots att vi håller på att kopiera en stor del. Så gör vi en vi lägger till ett val där. Vi lägger till en sån där. Titeln about 1. Ja, vi borde få ett menyval som heter about 1 där. I den ena menyn. Och sen kan vi lägga till en. Bara få se att vi klarar av det här då. Som sagt var så lägger vi till en about 2 och i den här maxmenyn som jag kallar den. Den som expanderar. Så ska vi få ett menyval max 2. Bra, vi kör, vi laddar om. Go. Där har vi en about 1. Perfekt. Och då ska vi se om vi har en about 2 där. Perfekt. Det känns ändå som vi har lite kontroll och kan skapa innehåll och strukturera navigeringen. Inne i vår lilla webbplats. Även om vi har en hel del style att göra kvar här. Men ja, en sak i taget. Bra kämpat. Jag tror vi nöjer oss där. Och snart tillbaka.